Och idag är jag jätteexalterad för nu börjar det hända någonting som jag länge har drömt om. Men på ett lite annat sätt och, och väldigt tidigt. Så här. Snapchat känner nog alla till och Snapchat är ju inte längre bara att man kan skicka snaps till sina vänner utan det är ju också att man kan publicera sin story. Alltså man kan publicera material öppet. Och Snapchat har länge arbetat och funderat på hur man ska klustra och paketera det här materialet. Så att man till exempel kan paketera alla som var på en konsert och, och publicerade videoklipp öppet på sin story där. så paketerar man det så man kan följa hela konserten och man kan liksom se alla klippen som, alla 10 klippen som alla tog som var på samma konsert. Och det gör man ju ganska enkelt med hjälp av, av eh, location och, och tid och så, så kan man klustra ihop det där. Det man har gjort nu för första gången eh, från Snaps är att man har eh, eh, låtit bakgrunden, alltså musiken ifrån konserten bildar en timeline så att du kan alltså hoppa mellan olika eh, kameror eh, utan att det blir avbrott i musiken. Så, detta var på Lords konsert så där står Lord och spelar på scenen och här ute har du publiken med tusentals kameror i sina mobiltelefoner som står och, och kör Snapchat och postar det till sin story. Och då kan alltså musiken rulla i bakgrunden medan du skiftar mellan de olika kamerorna. Så att du kan, du kan se en hel låt med Lord ifrån 10 000 olika vinklar om du vill bara genom att klicka på en ikon och hoppa från den ena kameran till den andra. Och det, här är så, alltså, det här att använda ljud för att synka bild eller synka aktiviteter, det har alla som har spelat Antikrundans app konstaterat att det funkar. För den ligger ju och lyssnar på ljudet i tvn så att du kan svara på frågorna vid rätt tid oavsett om du ser den när det sänds live eller när det sänds i, efter, i efterhand och så. Och system för att kolla vad folk tittar på tv, så personal people's meter för att ranka tv-program, hur stor publik de har haft och sånt. Har länge använt liksom, ljud för att lyssna på vad folk tittar på, på tv och så. Så att ljud som en, en synkroniseringsfunktion är inget nytt. Och som jag sa, det är inte heller nytt att man försöker klustra ihop. Men när man nu gör det här till en, en sömlös upplevelse där du kan lyssna på musiken och samtidigt byta vinkel. Då börjar jag tänka på det som jag länge har drömt om. Och tänk dig nu en, en fotbollsmatch eller en, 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 ett Formel 1 lopp så här Du har 25-50 professionella kameror som bevakar dig i loppet ifrån ett antal olika vinklar. Men det är ändå ett, ett antal, ett, ett finit antal vinklar liksom som du kan se från varje kamera. Tänk istället att de alla som satt på läktaren vi har väl så 10 000 pers på en fotbollsmatch som sitter med en mobiltelefon. Tänk om de hade suttit och filmat samtidigt som de tittade. Och vi sen hade haft en, en smart artificiell intelligens maskininlärningsfunktion som hade synkat ihop det här till en, till en video där du kunde liksom sömlöst summa omkring. Jag menar tänk så många pixlars upplösning vi skulle ha om 10 000 pass satt och filmade och vi, vi lät, alltså det här. Och det som är spännande med det här det är ju vad det i förlängningen sen då gör med saker som upphovsrätt eller sporträttigheter. Ni vet man säljer ju rättigheterna till stora sportevenemang för hur mycket pengar som helst. Kan vara svårt att begränsa vad folk gör med sina mobiltelefoner överhuvudtaget här har vi klustrar ihop folks kapacitet. Inte bara långsamt och genomtänkt som i, i Wikipedia där vi har miljoner redaktörer som sitter och fyller på med information och rättar varandra och sådär. Inte bara i form av att vi liksom kan, kan hoppa runt som, som nu i Snapchat och säga. utan när vi gör det här sömlöst, när vi kan kliva in i de här upplevelserna där var och en bidrar med sin lilla pusselbit till någonting som är helt magiskt. Fundera på det idag, fundera på vad, vad du ser runt omkring dig där massan skulle kunna bidra till någonting som blir alldeles, alldeles fantastiskt.